Ingela, jag men undrar. Men nu får du sluta. Jag bara undrar om du vill vara här hos mig. Hahaha. Ingela, jag undrar. Jag bara undrar om du är kär i mig. Hahaha. Men jag har svårt att hitta orden. Men jag älskar dig så jättemycket. Ingela, jag undrar om du vill ha mig lite till. Oh, det finns bara du. Jag tänker på att det finns du. Det är bara dig. Jag gillar så. Du är allt jag har. Och allt jag är kär i. Och Ingela, snälla, stanna kvar hos mig. Tack.